Hej och hjärtligt välkomna till 613. Det har kvällnat så här. Jag befinner mig i en fikonhäck av alla ställen. Och jag upplever nu lite grann utav den sköna nattkylan här. Väldigt behagligt. Jag tänkte tala lite grann mer om illusioner. Och någon term som fastnade i mitt sinne idag, det var bländverk. Och det är de här pampiga och svulstiga och lockande idéerna, nästan som en glassbutik som möter den i franska revolutionen. Och det är att man ska få instant joy, instant liberation, instant fraternity. Man ska inte behöva jobba för det. Det ska inte ta någon tid. Det ska komma direkt och med minsta möjliga ansträngning. Få saker kan för oss människor vara mer lockande, mer dragande, mer givande intention än att få alla de här vanligtvis hårt saker som kräver hårt arbete för att uppnås. Och helt plötsligt så utlovas de här sakerna att komma till dig direkt, omedelbart. Visst var det fantastiskt. Och det här var första gången som de här sakerna kom så direkt till allmänheten. Och det här är utan tvekan en skapelse av det offentliga samhället. Det här behöver komma ut. Det här var omöjligt tidigare. En faktor att beakta att det var otroligt svårt att få ut ett gemensamt budskap så snabbt tidigare. Det tog tid. Och det kan hända att den här tiden var både en nackdel och en fördel. Det som händer i franska revolutionen är att man säljer in snabba budskap väldigt, väldigt framgångsrikt. Folk hör för första gången att de kan få enorma fördelar väldigt, väldigt snabbt. Och det enda de behöver göra det är att ta på sig en tunika som är röd, blå och vit. Och så är de redan halvvägs inne i himlen. Trikolorens färger ska föra dem in i himmelriket och det ges direkt. Man behöver inte vänta ens en gång. Utan redan här på den här jorden får man då himmelriket. Så det är ju trippelt upp. Det första, man behöver inte vänta till döden. För det andra, man behöver inte utveckla broderskap eller jämlikhet eller frihet. Och för det tredje, man behöver inte förtjäna det med hårt arbete, praktisk verksamhet. Utan helt plötsligt, nu kan vi då enbart representationellt, alltså vänster hjärnhalva, det explicita ger frukt omedelbart. Ingen behöver vänta. Nu får jag det nu. Och det är klart, det här slog ut alla andra vägar. Alla andra möjligheter, alla andra glassbutiker som serverar den här vanliga hårda glassen som behövde smältas, bearbetas och arbetas med. Allt det försvann för den här instant coffee solution. Man kan säga att franska revolutionen var ett Big Mac för lusten helt enkelt. Nu kunde man få allting omedelbart. Och det här går naturligtvis hand i hand att förklara varför så otroligt mycket våld utfördes. Robespierre, Marat, alla krävde mer våld för att nu skulle vi få himmelriket då. Vi gör de lätta ändringarna. Vi dödar adeln. Så får vi jämlikheten. Vi slår ihjäl prästerskapet. Så får vi salighet. Det finns en bitter vits ifrån Sovjetunionen, tillverkad någon gång på 70-talet, som beskrev de olika typerna av regimer Sovjetunionen hade haft. Och de här beskriver också hur i ökad skala
vi blir mer och mer representationella och kräver mer och mer direkta, opraktiska, eller ska inte säga opraktiska, lösningar som inte involverar praktiskt arbete eller tid, utan saker som ges direkt. Historien var avsedd för att illustrera stegringen av direkthet, instantaneous, Nescafé-principen som man skulle kunna kalla det. Att man vill ha allting direkt. Tiden är något ont. Newtons sätt att se på tiden är ondska. Det var de tre representanterna från de tre olika regimerna i Sovjetunionen. Det var Stalin, det var hans efterträdare Chrusjtjov, och det var i sin tur dennes efterträdare Brezhnev. Och de satt i en tågkupé. Och helt plötsligt så stannar tåget. Och den första att skrida till verket, det är Stalin. Han rusar ut ur kupén, bort till lokomotivet och skjuter omedelbart lokföraren. Men ingenting händer. Tåget rör sig fortfarande inte. Då är det Chrusjtjovs tur. Chrusjtjov samlar alla konduktörer, alla biljettkontrollanter och stinsen och massakrerar dem bakom kulsprutan. Men märkligt nog, ännu rör sig inte tåget. Det är Brezhnev som är situationen modig. Han löser det. Han reser sig bara upp in i kupén. Och han drar ner rullgardinen, alltså nattgardinen. Och han säger, nu går tåget. Det här är en så otroligt passande beskrivning vad som händer i gången ifrån 1700-talet in i 1800-talet och sen under 1900-talet. Det erbjuds bländverk, saker helt utan substans. De lämnas fort. Och ett bra exempel är att man gör det här ytterligt grova tilltaget och fränser folk omedelbart. Och det här börjar på 1870-talet, 1880-talet redan. Det ska gå snabbt. Ingen orkar längre vänta på himlen. Utan ge mig allting nu. Och lustigt nog är det här ungefär samma tid som snabbmaten börjar utvecklas. Instant satisfaction. Tiden existerar inte. Tiden är någonting ont. Allt som tar tid är av ondo. Och tiden bidrar inte med någonting. Det ger ingen fördjupning. Det ger ingen kunskap. Det ger ingen ökad förståelse. Det ger ingen skönhet till rörelsen. Utan tankarna, sanningarna finns precis på lustigt sätt. Precis på samma sätt som i dialogen som Sokrates för med sina disciplar. Och vad han säger är att sanningen har alltid funnits ute där. Det är bara för er att avtäcka den. Du behöver inte göra någonting alls. Och han leder med en naivitet och nära nog, alltså det går inte att förstå hur Sokrates kunde vara filosof, men han vet redan svaret, och genom kringelkrokar, labyrintresonemang, så för han eleven till lösningen på saker som var givna från början. Han vägleder dem genom taftologin. Inte undra på att romarna tyckte att det och det allra sämsta draget av den grekiska kulturen. De sa ungefär, vi tar gärna kolonnerna, vi tar gärna arkitektur, statymakande, de fina konsterna, maten, men vi tar inte detta. Instant satisfaction på agoran. Det här är en viktig del i illusionerna.
dess omedelbarhet. Man behöver inte lägga ner arbete på att uppfostra en hund. Utan den väldigt praktiska principen att betrakta dem så som varande mänskliga gör att man kan tala till dem som människor. Och slipper det hårda disciplinarbetet. Man slipper att upprätthålla en karaktär av att vara alfa, hanne och så vidare. Och genomgå allt det hårda arbete som man gör i naturen. Utan istället så säger man helt praktiskt, de är som människor. Önskan föregår här verkligheten. Och det är hela tiden någonting som är taget i efterhand. Det är hela tiden någonting som är bavad i efterhand. Man vill ha det på ett sätt och man säger att det här ska bli på det sättet omedelbart. Utan att egentligen vilja önska det. Utan att i själva verket föreställa sig det. För det är det som är prabhavad, att man genomgår en noggrann uträkning, en planering, en föreställning, en fantasi. Men den är noggrann. Och det är kvaliteten som egentligen skiljer. En hafsig önskan ger hafsigt resultat. Precis på samma sätt som vore man tårtmakare och skynda igenom en tårta på 5 minuter så blir resultatet likadant. Dåligt. Och så är det med våra tankar. Lägger vi ingen energi kring dem, försöker vi inte fokusera dem. Ge dem kraft. Verkligen tänka någonting bestämt. Då kommer våra handlingar vara tydliga. Då kommer våra görande ha effekt. Men inte annars. Ett halvdant försök blir en halvdag lösning. Det är sista ordspråk här innan paus. Det är nära skjuter ingen hare. Och det här gäller framförallt de här halvlösningarna. Och speciellt har vi det här i dagens utbildningssystem. Som en klasskamrat sa till mig en gång när vi började läsa filosofi. Det verkar som mycket komplexa ord och invecklade fraseringar ger VG. Och han lät ett dataprogram formulera en uppsats och det gav ett VG. Och det var helt enkelt komplexa meningsstrukturer som lät flödiga, innehöll plattityder, lät betyngt akademiska. Det är inte någon svårighet för ett någorlunda intelligent individ och genomskåda det här. Att det var producerat av en datamaskin. Programmen var enkla på den tiden. Men det räckte gott och väl för att ge högsta möjliga betyg. Instant satisfaction. There you go.